Det här är Martin Gyll, Helsingborgs stads digitaliseringsdirektör. För att en stad som Helsingborg ska kunna ge bra service till invånarna, utveckla tjänster och möjliggöra utveckling för att förbättra, så krävs en framåtsträvan och en nyfikenhet på hur saker och ting kan bli enklare, mer tillgängligt och framförallt skapa värde. Vad innebär då digitalisering för dig som helsingborgare? Behöver det vara svårt och komplicerat? Kommunikation är ju väldigt grundläggande inom digitalisering då, att man kan koppla upp sig på internet helt enkelt. Och då har vi försökt göra det riktigt lätt för helsingborgare och besökare att koppla upp sig, så vi har det vi kallar fritt Helsingborgs wifi eller trådlösa internetpunkter som finns på många, många ställen i staden. Och utan att trycka och klicka en massa så är man uppkopplad på det. Så att vi gör ju på olika sätt. För de som har det mest basala behovet har vi biblioteken där man kan komma och både låna utrustning men även få hjälp att komma igång med vanliga samhällstjänster som mobilt bank-ID eller man använder en app och så vidare. Så att det är ett sätt att komma in överhuvudtaget i digitalisering. Ett exempel på något som redan är i full fart inom digitaliseringen är Guide Helsingborg. Ett samarbete mellan förvaltningarna i en sammanhållen app som växer allt mer och där upplevelser i stan paketeras på ett pedagogiskt och användbart sätt. Jag heter Fredrik Nilsson och visar upp ett Dunkers i ett av rummen. Och första steget är en audioguide på Dunkers, det vill säga man går runt och sen så går man fram till ett konstverk och sen så läser telefonen upp information om den för dig. Och det tänker vi ta ut i hela stan, så på Sofiero, Kärnan, Fredriksdal, biblioteket och så vidare ska man kunna få allting på ett och samma ställe. Jag tänker ju nästan att den bästa digitala tjänsten, den tänker man ju inte ens på att den är digital. Så självklar är den. Tekniken ska vi ju inte ha för sin egen skull, även om den nästan alltid kommer vara en ingrediens i det vi gör framåt.